Vi har tagit fram en process för att matcha företagare mot sökande på en arbetsmarknad. Och vi använder väldigt mycket artificiell intelligens för det. Så att man får ett smartare team. Jag är utifrån mig själv som företagare och jag gillar Verksamt. Jag har startat mitt bolag på Verksamt. Det är få klick och det är tydligt och rent. Men sen när jag försökte titta på hur jag kan rekrytera så var det bara textmassor. Och då ville jag ha en process där, ungefär som när jag köper en flygbiljett. Det bidrar absolut till högre. Jo, vi diskuterar ganska länge egentligen hur man tänkt med den tekniska lösningen. Om man verkligen tänkt igenom hela konceptet, för alla idéerna var superbra. Och sen tänkte vi också så här, vilka är det som troligtvis kommer genomföra detta? Det gjorde stor skillnad. Vilka har haft erfarenhet från den här branschen och vet vad de ger sig in i? Och det var egentligen det som gav vinnaren till slut då. Det är att man har verkligen tänkt igenom det djupt tekniskt. Man har tänkt igenom sin marknad, man har jobbat med den marknaden och den frågorna förut. Och då var vinnaren given. Vi ser ju att förväntningarna på offentlig sektor ökar allt mer. De utmaningar som vi möter är komplexa. Och samtidigt så finns det fantastiska möjligheter med hjälp av digitaliseringen, med AI och så vidare. Och vi ser att det finns stora möjligheter att göra saker tillsammans. Så vi vill jättegärna öppna upp och skapa mycket mer samarbete mellan offentlig sektor och företag. Och det här är en möjlighet att göra det. Och vi har gjort det i form av en innovationstävling. Var du med i den här tävlingen? Jo, men det har varit jättekul, verkligen. Ett fantastiskt initiativ av myndigheterna, så att det har varit jättekul. Jag tycker det är skitkul att man får göra någonting som känns meningsfullt och som att det påverkar många människor liksom. Alltså, Sverige har så himla mycket bra data och det är så synd att det bara ska ligga och inte användas när det finns folk som kan göra coola grejer med det. Så jag tycker det var en kul tävling, mycket kul.